tid som har varit som finns i den La här fin d'une saison. Slutet av säsongen. De l'an 2020. 2020. Bien-aimés, Älskade les entreprises, företaget, les gouvernements de ce monde alltså den är världens styrka, makten. commencent à s'organiser De börjar organisera sig pour l'année prochaine. för nästa år. Ils votent des budgets. De håller på att se deras budget och sådär. Ils font des analyses de ce qui a été les activités de l'entreprise cette année. De ser allt som har varit i det här året. Vad är det de har vunnit, vad är det de har förlorat. Pour savoir si la saison a été profitable ou non. För att se om säsongen har varit bra eller dålig. Nous, les humains, Och nu som är människor, en tant qu'enfants de Dieu, som är Guds barn, nous devons aussi savoir comment vivre notre saison. vi måste också veta hur vi ska leva våra säsonger. Voilà pourquoi notre thème de cet après-midi, Därför den här tem idag, nous voulons parler comment vivre sa saison. hur ska man leva sin säsong? Amen. Amen. Suivez-moi très bien parce qu'il y a quelque chose que le Seigneur veut te parler. Följ mig så bra för att Gud vill säga någonting till dig för den här tiden och nästa år. Parce qu'il y a plusieurs personnes För det är många folk, qui risquent de dire cette année que le Seigneur ne m'a pas visité. många kommer att tycka att Gud har inte besökt mig. Je suis le plus malheureux de tous. Vi är den person som är ledsen, som har inte vunnit någonting. Les gens ont été bénis Folk har varit välsignade. et alors ma vie est restée la même. Mitt liv har stannat som vanligt. Dieu n'existe pas. Folk säger att Jesus, Gud existerar inte. Dieu a été injuste. Och han har inte varit rättvis. Pourquoi les autres et pourquoi pas moi? Varför andra vinner och inte jag? Non, bien-aimé. Nej, Le älskade Dieu que nous servons, c'est un Dieu juste. Den är Gud som vi serverar, han är rättvis. Un Dieu de paix et d'amour. En Gud av frid och kärlek. Un Dieu qui bénit ses enfants de la même manière. Den är Gud som välsignar sina barn i samma styrka, i samma sak. Dans le royaume de Dieu, il n'y a pas d'injustice, il n'y a pas de favoritisme. I Guds slott finns inte orättvisa. Dieu n'a jamais manifesté l'injustice vis-à-vis de ses enfants. Gud visar aldrig orättvisa till sina barn. Il nous a bénis de toutes sortes de bénédictions dans les lieux célestes. Han har välsignat oss i alla välsignelser i himlen. Mais à chacun de nous maintenant la manière de récupérer cette bénédiction. Det är till oss att kunna liksom plocka våra välsignelser. Comment nous avons marché avec ce Dieu-là le long de cette année? Hur ska vi vandra med Gud den här året som kommer? Dieu nous a donné sa constitution qui s'appelle la Bible. Gud har gett oss hans bok som är konstitution i världen, i himlen. Ici, il y a des lois, il y a des ordonnances que nous devons suivre. Det finns lag och allt som vi behöver i vårt liv som vi ska följa. Et l'une de ces ordonnances nous dit ceci. En av de här lagen säger så här. Si tu écoutes la parole de l'Éternel ton Dieu, Om du lyssnar Guds ord, din Gud, en observant et en mettant à pratique toutes ces lois, att kunna praktisera och lyssna och läsa. voici Se nu toutes les bénédictions qui sera ton partage. alla välsignelser som följer efter dig. Tu seras béni au champ, tu seras béni dans la vie. Du blir välsignade i ditt jobb, överallt och ditt liv. Ça, c'est la parole de Dieu. Det är Guds ord som säger Et que personne ne peut enlever. som inte en människa kan ta bort från dig. Même les sorciers, Även de même les occultistes, onda andar och kultister och même les magiciens, magiker som gör vad ils som n'ont helst. pas droit de changer la loi de Dieu. De kan inte ändra Guds lag. Si Dieu a béni une personne, Om Gud välsignar dig, personne ne peut maudire cette personne. ingen människa kan. Si tu marches dans la bénédiction de Dieu, Om du vandrar i Guds välsignelse, rien ne peut changer la parole de Dieu. ingen kan ändra vad Gud har bestämt sig för dig. Rien n'a le pouvoir sur la parole de Dieu. Ingen har makt över Guds ord. Ce que Dieu a dit restera oui et amen. Det Gud har sagt, det förblir ja och det förblir så.
Regardez maintenant comment est-ce que nous marchons. Titta ni hur vi vandrar. Depuis le 1er janvier jusqu'à ce jour. Från den 1 januari tills idag. Est-ce que nous avons obéi aux ordonnances qui est liées à toutes sortes de bénédictions? Har vi lyssnat på Guds ord, hans ordonnans, allt han har sagt? Frågetecken. Maintenant, qui est sorcier? Dieu ou bien nous? Nu om vi inte får vad vi behöver, om vi inte följer Parce que tout est déjà ici. är det Gud eller vi själva? För allt står i Lorsque Dieu bénit, personne ne peut maudire une Om bien-aimée. Gud välsignar en person, det är ingen människa som kan ta bort den Person. välsignelsen. Ingen. Personne n'a le pouvoir. Ingen häxa, ingen. Faisons maintenant notre bilan de cette année. Nu kan vi göra våra budget från den här året. Hur har Dieu nous a visités. Gud har besökt oss. Mais nous ne savons pas comment marcher avec ce Dieu-là. Men vi vet inte hur vi ska vandra. Comment nous devons vivre notre saison. Hur vi ska leva våra säsonger. On lit dans le livre de Genèse chapitre 8, verset 22. Vi ska läsa första boken. Genèse, Första boken. verset 22. 22. Genèse chapitre 8, verset 22. Mose första boken, kapitel 8, 22. Natangi na kombo na Yesu. Amen. Tant que la terre subsistera, Tant que la terre subsistera, Så länge jorden kommer vara, le semail et la moisson, le semail et la moisson, le froid et la chaleur, le froid et la chaleur, l'été et l'hiver, l'été et l'hiver, les jours et la nuit les jours et la nuit ne cesseront point. ne cesseront point. Parole du Seigneur. Amen. Tant que la terre existera, så länge jorden existerar. retenez ces lois. Il y a des lois de la nature. Kom ihåg den här lagen som är naturens lag. Il y a des lois établies par Dieu. Det finns lag etablerat av Gud. Aussi longtemps que la terre existera, Så länge jorden existerar, il y aura toujours les semailles et la moisson. det kommer alltid säsongen där det kommer natt och dag, vinter och sommar. C'est-à-dire, lorsqu'on sème, När vi planterar, on doit moissonner. vi måste plocka det vi har planterat. Tant que la terre subsistera, Så länge jorden kommer att existera. personne ne peut semer et ne pas moissonner. Det finns inte någon som kommer att plantera och inte plocka det han har planterat. Cela dépend maintenant de la semence que tu vas semer. Det beror på vad du planterar. Cette année, qu'est-ce que tu as semé? Vad har du planterat den här året? Pour que tu moissonnes, För att du ska plocka. si tu as semé la crainte de Dieu, Om du har följt Guds fotspår, tu moissonneras de Dieu la bénédiction. du kommer att plocka välsignelse från Gud. Si tu as semé Om du har planterat, la méchanceté, tu récolteras la colère de Dieu. om du har inte varit snäll mot Gud. Ça, ce sont les lois de la nature. Den här är lagen, Guds lagen. C'est la parole de Dieu. Det är Guds ord. Cette loi persistera jusqu'à l'infini. De här orden kommer existera så länge jorden existerar. Lorsque nous semons, När vi planterar, nous devons moissonner. vi måste så. C'est ce que Dieu nous dit. Det är det Gud säger till oss. Il y a le froid et il y a la När chaleur. det kommer vinter, när det kommer sommar. Lorsqu'il y a le froid, När det finns vinter, la loi de la nature fera que la chaleur vienne aussi. lagens natur kommer att göra att det kommer att komma värmen också. Il y a l'été, Det finns sommaren, il y a l'hiver. det finns vinter. Personne ne peut calculer cela. Ingen kan beräkna det där. Cela vient de Dieu. Det kommer från Gud. C'est automatique. Det är automatiskt. Lorsque l'hiver commence, När vinter börjar, personne ne peut arrêter. ingen kan stoppa den. Cela est calculé par le Tout-Puissant. Den är beräknad av Gud som är övermäktig. Ça, c'est la loi de la nature. Det är lagens natur. Oh bien-aimé, je voulais dire à quelqu'un. Och jag vill säga till någon. Lorsque le temps de Dieu frappe dans ta vie, När Guds tid frapperar ditt liv,
personne ne pourra arrêter. Ingen kan stoppa det. Lorsque Dieu décide pour quelqu'un, När Gud bestämmer för någon, lorsque le temps d'une personne arrive, när tid för en person kommer, personne ne pourra arrêter. ingen kan stanna den där tiden. Lorsque la saison d'une personne change, När säsongen börjar förändras, personne ne pourra arrêter. ingen kan stoppa den. Bien-aimé, tu dois saisir ta saison. Vi måste ta din säsong. Tu dois savoir la saison de Dieu Vi pour måste ta vie. kunna veta vilken säsong du lever ditt liv. Il y a des signes qui accompagnent Det la finns saison de Dieu. tecken som visar det är säsongen som kommer. Si vous sortez dehors maintenant, Om du går ut nu, vous allez voir des signes qui annoncent l'hiver. ni kommer att se tecken som visar att det är kallt. Vous allez voir les feuillages, comment est-ce que ça Ni kommer devient att se jaune. att bladet kommer börja bli gula och kommer falla. Et les pétales commencent à tomber. Och allt börjar falla. Et que les arbres restent sans les feuilles. Att träden kommer att förbli utan blad. Quelqu'un qui vient de l'Afrique ne comprendra pas. Det är person som kommer från Afrika eftersom vi har våra värme. Mais toi qui habites en Europe, När vi som bor tu här, dois comprendre que ça annonce l'hiver. vi förstår att ni kommer kyla. Ce sont des signes de Det l'hiver. är tecken som visar att det är Je voulais kyla. dire à quelqu'un, Och nu vill jag säga il till y a des dem signes qui accompagnent la att bénédiction det de finns Dieu. tecken som visar Guds välsignelse i ditt liv. Et ces signes-là arrivent pour ta Och vie. de här tecken kommer för ditt liv. Les signes-là doivent venir pour ta vie. De här tecken kommer för ditt liv. Les signes qui prouvent que Dieu est avec toi. De här tecken visar att du vandrar med Gud. Les signes de changement. Det är tecken för förändring. Mais il y a aussi des signes de la malédiction. Det finns också tecken som visar att du vandrar inte med Lorsque vous Gud. regardez une personne qui est rejetée par Dieu, När vi ser en person som är kastad från Gud, vous allez voir des signes dans la vie de cette vi personne. kommer se tecken som visar att den här personen vandrar med Des djävulen. signes qui montrent que Dieu a lâché la personne. Tecken som visar att den här personen är underkastad av Gud. Nous devons savoir vivre notre saison. Vi måste kunna leva våra säsonger. Bien-aimé, lorsque vous voyez des signes qui annoncent que vous avez Dieu, När ni ser att det finns tecken som visar att ni vandrar med Gud, saisis ce signe-là. ni måste ta den. Saisis le moment. Ni måste ta den här säsongen. Saisis ta saison. Ni måste ta den. Parce que lorsque ça passe, När det passerar, ça risque de ne plus revenir. och det riskerar att det inte kommer tillbaka. Et voilà, tu commences à voir une personne à pleurnicher. Då ser vi en person som bara klagar, som ser inte Guds händer. Et commence à chercher des boucs émissaires. Och börjar se på andra, ser att det är andra som gör fel. Si j'ai échoué, c'est à cause de lui. Om jag inte lyckas, det är på grund av den här personen. Si j'ai échoué, c'est parce que c'est parce Och que det c'est är på parce que grund c'est av den parce. här personen bara skyller ifrån sig. Mais la personne n'a pas pu saisir Men personen l'opportunité. har inte varit med i den där säsongen, har inte förstått det. N'a pas compris sa saison. Har inte förstått det, att det var deras säsong. Alléluia. Halleluja. Est-ce que vous avez saisi la saison de Dieu cette année? Kan ni förstå Guds säsong den här året? Dieu t'a visité cette année, Gud bien-aimé. har besökt dig den här Le året. Seigneur est passé à côté de toi Gud har varit bredvid dig. pour visiter ta maison, För att visitera ditt hem. pour visiter ta famille, För att visitera din familj. pour changer ton destinée. För att förändra din destination. Est-ce que tu avais compris la Har saison ni de la förstått visitation de det? Dieu? Har ni förstått det? Ou bien tu attends encore d'autres signes? Eller väntar ni för andra tecken? Nous nous voici vers la fin de l'année. Och nu är vi mot slutet av året. Moi, j'ai vu comment Dieu a visité ma vie. Jag har sett hur Gud har varit med mig. J'ai vu des signes qui annoncent des grandes choses. Jag har sett tecken som annonserar stora ting. Lorsque la pluie veut pleuvoir, När det ska börja regna, vous regardez dans les cieux, ni ser i himlen, vous voyez des nuages qui så changent. ser ni förändring av färger som Cela förändras. annonce qu'il y aura une pluie Så det annonserar att det kommer att regna. d'une grande dimension. Och det är en dimension av L'homme livet. sage doit courir pour se Vi protéger. måste ju liksom gå för att jag ska kunna... C'est comme ça dans la vie. Det så är i livet. Dieu nous a visités, Gud har besökt mais oss. vous n'avez pas pu saisir. Men ni har inte förstått det. Vous cherchez quoi? Vad är det ni vill ha? Dieu n'est pas loin. Gud är här. Oh, bien aimé, il y a la loi de la nature. Det finns lagens natur. Écoutez ce que dit la Bible. Lyssna nu vad säger Bibeln. Dans le livre de Psaume, chapitre 1er, Psalmen 1 säger, verset 1 jusqu'au verset 3. 1-3. La Bible dit ceci.
Bibeln säger så. Et l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Det är glädjen av en person som inte vandrar med folk som inte är elaka folk. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Glädjen av en person som inte vandrar med någon som inte är snäll. Pourquoi on doit être heureux? Varför ska ni vara glada? Parce que lorsqu'on ne marche pas à côté de mon cœur, När man inte vandrar med folk som skrattar åt andra som är elaka. lorsqu'on ne marche pas selon les conseils des méchants, När man inte vandrar med en person som ger dig råd. on marche vers les conseils de Dieu. Man promenerar, vandrar med Gud. Le conseil de Dieu, c'est sa parole. Guds ord, det är hans ord. Guds råd, det är hans ord. Nous avons marché selon quel conseil cette année? Vilken råd har vi fått den här året? Nous avons marché selon quelle parole cette année? Vilka ord har vi fällt? Quelle parole nous a dirigé cette année Vilka ord som har rådit oss? pour que nous soyons heureux, För att vi ska vara glada. pour que nous bénéficions de Dieu toutes sortes de bénédictions? För att vi ska vinna alla välsignelser från Gud. Oh bien-aimés dans le Seigneur, on ne se moque pas de Dieu. Man skrattar inte åt Gud. La Bible dit, Gud ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Den som en person har planterat, den personen kommer att så. Parce qu'il y a la loi de semaille et la loi de la moisson. Tant que la terre subsistera, Så länge jorden existerar. cette loi marche avec nous. Den här lagen kommer att vandra med oss. Vous avez semé autre chose cette année, Den ni har planterat, den ni kommer att mais vinna. vous voulez récolter là où vous n'avez pas semé. Ni kommer inte att så, den ni har inte planterat. Vous avez marché selon la parole des hommes. Om ni har vandrat med Gud, med folks ord. Vous avez marché selon la parole des méchants. Om ni har vandrat med folk som är elaka. Vous n'avez pas écouté ainsi dit l'Éternel. Ni har inte lyssnat till det Gud säger. Vous vous êtes même moqué de la parole de Dieu. Ni har skrattat åt Gud. Vous vous êtes moqué des hommes de Ni Dieu. har skrattat åt Gud tjänare. Mais vous voulez récupérer des bénédictions chez Dieu. Ni har som välsignelse. C'était possible. Det är inte rätt. La Bible dit, Bibeln säger. tant que la terre subsistera, Så länge jorden existerar. cette loi nous accompagnera. Den här lagen kommer att följa med oss. Lorsque nous marchons selon la parole de Dieu, När vi vandrar med Guds ord. même si l'apôtre ne te pose pas les mains, Men si aposteln inte lägger sina händer i mais la parole de Bibeln. Dieu que toi tu marches va te bénir. Men Guds ord kommer välsigna dig och vandra med dig hela livet. Même s'il n'y a pas un prophète pour prophétiser pour ta Även om vie, det inte finns gudstjänare bredvid dig. la parole de Dieu que tu pratiques va te bénir. Den är Guds ord som ni praktiserar kommer La välsigna parole dig. de Dieu que tu obéis va te délivrer. Den här ordet som ni lider kommer välsigna Même dig. si nous n'avons pas l'option de te délivrer, Även om det inte finns option från mais il y a une puissance dans la parole de det Dieu. finns styrka och kraft i Guds ord. Il y a une puissance surnaturelle. Det finns kraft i synen. Det finns kraft från Il y a Gud i une det ordet. puissance de changement. Det finns styrka av förändring i det här ordet. Dieu a créé toutes choses par la puissance de sa parole. Gud har skapat allt i hans styrka. Dieu a appelé des choses qui n'existent pas à l'existence par la parole. Gud har ropat saker som han inte funnit med hans ord. Dieu n'a pas créé toutes ces choses, il n'a pas cherché des matières premières pour créer le monde. Han har inte gått vilse hit och dit för att hitta ordet. Det är genom hans ord som han har skapat allt. Lorsque Dieu voulait créer, När Gud vill skapa, il commençait à déclarer sa parole. han började deklarera ord. La Bible dit que la terre était informe et vide. Och jorden hade ingen form, det var tomt. Mais Dieu déclara Men Gud deklarerar que la lumière soit. att ljuset ska komma. La lumière fut. Och ljuset kom. Dieu, lorsqu'il déclare quelque chose dans ta vie, När Gud säger någonting i ditt liv, cela va se réaliser. det kommer att hända. Même s'il y avait des ténèbres dans ta vie, Även om det fanns mörkersida i ditt lorsque liv. Dieu déclare la lumière dans ta vie, När Gud deklarerar ljuset i ditt liv, tu verras clair. du kommer att se. Tu verras la Du bénédiction. kommer att se välsignelse. Même ton nom était inscrit dans le livre de séjour des morts. Även om ditt namn var redan deklarerat av de döda, men du kommer att se ljus i Le Guds Dieu ljus. qui a ressuscité Lazare est capable de te ressusciter. Gud som har tagit Lazarus från de döda kommer att väcka dig också. Et l'homme qui ne marche pas selon les conseils des Och méchants. glädja av en person som inte vandrar med Gud, som med personer som är elaka. Qui est ton conseiller? Vem är din
rådgivare? Qui te conseille? Vem råder dig? Qui marche avec toi? Vem vandrar med dig? Moi, je marche avec la parole de Dieu. Jag promenerar, jag vandrar med Guds ord. Et je marche avec ceux qui écoutent la parole Och de jag Dieu. vandrar med dem som lyder Guds ord. Ceux qui s'exercent à le mettre en pratique. Och de som gör allt för att lägga den i praktiken. Parce que écouter, c'est une autre chose. Och lyssna nu vad Gud säger. Mais mettre en pratique aussi, c'est une autre chose. Och praktisera den annan sak. Och lyssna och läsa den annan sak. Voilà Att pourquoi kunna praktisera den annan La sak. Bible nous dit ceci. Och Bibeln säger så här. Heureux celui qui a marché avec la parole de Dieu cette année. Åh, glädje av dig som har vandrat med Guds ord den här året. Heureux celui qui a soif d'écouter Dieu chaque Är det den dimanche. som vill ha Guds ord varje söndag, varje dag? Heureux celui qui donne son cœur, son oreille à écouter Är Dieu. det glädje av den person som ger sitt hjärta till Gud? Mais qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Som inte lyssnar av rådet från de som är elaka. La Bible dit Bibeln säger. qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs. Som inte stannar med folk som skrattar åt Gud och pratar illa om andra. C'est-à-dire là où il y a des impies, ils ne s'arrêtent même pas. De stannar inte ens. Det sitter folk som skrattar åt andra. Ils se font les choix parmi les groupes. De kan skilja vilka de ska vandra med. Quel est le groupe que tu as fréquenté cette année? Vilka grupper som de har vandrat med. La Bible dit que celui qui ne s'arrête même pas, il est Och heureux. de stannar inte ens och vara med dem som är C'est-à-dire nous devons elaka. savoir choisir des groupes. Vi måste kunna välja våra grupper som Quel vi est le ska groupe où umgås tu med. t'arrêtes tous les jours? Vilka grupper som de umgås med. Tu es content d'être parmi eux. Är vi så glada att umgås med folk som är elaka? Ceux qui combattent les œuvres de Dieu. De som inte vill lyssna på Guds ord. C'est là où tu t'arrêtes. Är det där vi stannar? Alléluia. Halleluja. Écoutez bien, bien. La Bible dit ceci. Bibeln säger så. Qui ne s'assit pas accompagné de mon cœur. De sitter inte ens tillsammans. Il ne s'assit pas accompagné. Vi sitter inte, vi vandrar inte tillsammans, vi stannar inte med dem. Cette année, nous avons accompagné plusieurs personnes qui détruisent l'œuvre de Dieu. Nu har vi vandrat med många som förstör Guds ord. Guds tjänst. Nous les avons accompagnés Vi har följt med dem. à critiquer les autres, Att kritisera andra. à combattre les autres. Och att säga fylla Nous les saker. avons accompagnés. Vi har vandrat med dem. Mais nous voulons des bénédictions de Dieu. Men vi vill ha Guds välsignelse. C'était possible, bien-aimés. Det är omöjligt. Nous servons un Dieu juste. Vi känner den är Gud som C'est le moment de faire le bilan de cette Men nu année. vi ska göra vår... Ni förstår. Alléluia. Halleluja. Mais écoutez maintenant le verset qui vient. Lyssna på den nästa vers som kommer. Verset 2. Vers 2. Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. Men den hittar sin glädje i Guds lov. Qui trouve son plaisir dans la loi de Den l'Éternel. hittar sin glädje i Guds lov. Et même l'homme qui trouve son plaisir dans la Och parole. glädje är personer som hittar glädje i Guds ord. Et qui la médite Och mediterar det där ordet. jour et nuit. Dag och natt. J'ai toujours béni les femmes engagées. Och jag välsignar alltid de engagerade Vous kvinnorna. savez pourquoi? Varför? Je connais le mystère des combats spirituels. Jag vet hur man kan kriga i Je spirit. connais comment le diable fait ses manigances, comment est-ce qu'il combat les gens. Jag vet hur djävulen attackerar och att förstöra folk. La première chose que le diable combat dans la vie d'une personne, Den är första som djävulen använder. la vie de prière. La vie de prière. C'est-à-dire, si il arrive à détruire la vie de prière, le goût de prière, c'est fini pour toi. Och den är första som djävulen vill är att förstöra att du ska sluta och be. Det är den han vill komma till dig, att han vill komma åt dig genom att förstöra att du ska försvinna från Guds närvaro. Il va combattre ta vie de Han prière. försöker förstöra ditt liv så att be. Il ne vient pas directement te pousser dans le péché, non. Nej, han kommer inte att tvinga dig att gå och synda. Il va d'abord commencer à détruire le goût, la soif de parler avec ton Père. Han försöker först förstöra den här smaken att vara med Guds närvaro. Tu n'as pas péché, Du har inte syndat. mais tu vois que tu ne sens pas le goût de prier. Att du har inte styrka att kunna
be längre. Tu commences à dormir sans prier. Vi kan börja sova utan att Tu be. commences à manger sans prier. Vi börjar äta utan att be. Tu commences à voyager sans prier. Vi kan börja resa utan att be. Et tu trouves ça normal. Och du börjar tycka att det är normalt. Et ça installe une habitude. Och det blir en vana. Alors maintenant, qu'est-ce qu'il fait? Och nu, vad gör han? Le diable maintenant va voyer les démons un à un. Och sen börjar han skicka demoner en efter en till dig. Le désir de ce monde commence à venir. Och den här glädjen av världen börjar komma tillbaka. Chaque esprit commence à venir maintenant parce qu'il n'y a plus le feu de Dieu. Alla dåliga andar börjar komma till dig för du har inte Guds eld i dig längre. Tu commences à haïr la parole de Dieu. Du börjar hata Guds ord. Là où on prêche la parole, tu ne veux pas écouter. Där man pratar om Gud, du vill inte lyssna. Après cela, Och efter tu det, commences à haïr même ton église et ton pasteur. du börjar hata din pastor och din kyrka. Mais tu as la connaissance. Men du har kännedom. Après maintenant, Och sen, il te fait fuir l'église. han tar bort dig från kyrkan. Plusieurs personnes qui sont ici à Stockholm connaissent la parole. Det är många som bor här i Stockholm som kan Guds ord. Il y en a même ceux qui ont été des grands prédicateurs. Det finns de som har varit predikanter. Ils connaissent la parole de Dieu. De kan Guds ord. Mais l'ennemi s'est installé dans leur vie. Men fienden kom och bosatt sig i deras liv. Ils se sont éloignés de Dieu. Och de har kommit långt ifrån. Après cela, Och efter det, maintenant les démons qui vont entrer, sen kommer demoner. parce que la Bible dit ceci. Och Bibeln säger så. Les voleurs ne viennent que pour égorger, détruire et dérober. Tjuven kommer för att förstöra, ta upp från dig allt du har det. Il faut commencer à venir enlever toutes les promesses de Dieu. Han kommer ta bort från dig allt som Gud har lovat dig. Il faut commencer à enlever la bénédiction de Dieu. De tar bort all välsignelse från dig. Ils vont maintenant te voiler De ska täcka dig med något som är inte bra. pour empêcher la gloire de Dieu se manifester dans ta För vie. att göra att Guds gloria inte kommer till dig. Et à la fin, il te scelle des marques de Satan. Och sen kommer de att lägga djävulens märke i ditt ansikte. Les enfants de Dieu ont aussi leurs marques. Guds barn har också deras märke från Gud. Voilà pourquoi l'apôtre Paul dira Därför aposteln Paulus säger que personne désormais ne me fasse de la peine car je porte sur mon corps les marques de Jésus. ja, därför aposteln Paulus säger ingen ska sätta sina märken på min kropp för att jag har Guds märke i mig. Lorsque tu as la marque de Jésus, När du har Guds märke les démons tremblent devant toi. och demoner har rädd. Lorsque tu as la marque de Jésus, Röva santa les démons fuient loin de toi. och demoner går bort från dig. Lorsque tu as la marque de Jésus, När du har Guds märke på dig. la pandémie de corona va Och fuir. coronas pandemi går långt borta från dig. Lorsque tu as la marque de När Jésus, du har Guds märke på dig. toute pandémie va fuir. Och alla pandemi kommer och de kommer försvinna från Lorsque dig. tu as la marque de Jésus, När du har Guds märke. le diable n'a pas le pouvoir de te toucher. Djävulen har inte styrka att kunna röra på dig. Te toucher. Och han kan inte röra på dig. Dans le livre de Job, chapitre 1, Och Jobs bok kapitel 1. le verset 9, verset 10. Och kapitel 1, vers 9 och 12. Satan a déclaré cela. Satan har deklarerat den. Dieu a demandé à Satan, Gud frågade Satan, d'où viens-tu? vad har du varit? Et Satan a répondu, Och Satan säger, je viens parcourir le monde. jag har vandrat i världen. Et le Seigneur a demandé au Satan, Och Gud frågar Satan, as-tu remarqué mon serviteur har ni Jean? sett min godkännare? As-tu vu mon serviteur Har ni Jean? sett min tjänare? Dis-le, nous voulons que Dieu puisse se déclarer comme ça pour nous. Vi vill att Gud ska kunna deklarera så om oss. Est-ce que Dieu peut aussi parler de toi comme ça? Kan Gud prata om oss på detta sättet? Oh diable! Åh diabel! As-tu vu ma Har ni servante? sett min tjänare? Har ni sett min tjänarina? As-tu vu ma servante Julie? Har ni sett min tjänarina Julie? As-tu vu mon serviteur Dido? Har ni sett min tjänare Dido? Écoutez maintenant la réponse de Satan. Åh, lyssna på svaret. Il dit, oh Seigneur, Åh Gud! ce n'est pas pour rien que Job te sert. Det är inte för jävet att Job tjänar dig. Parce que tu lui protèges, För att de räddar honom, de skyddar honom. tu protèges sa maison De skyddar hans hem. et tu protèges tout
tous ses biens. Och du skyddar alla antjänare. Le diable savait Djävulen visste. que Job n'était pas n'importe qui. Och Job var inte vem som helst. Job ne peut pas être touché sans permission de Job Dieu. kunde inte bli berörd av vem som helst utan Gud. Tu ne peux pas être touché si Dieu n'a pas permis. Du kan inte bli berörd av någon om Gud inte tillåter det. Tu ne mourras pas si Dieu n'a pas permis. Du kommer inte att dö om Gud inte tillåtit det. Ta maison ne sera pas détruite si Dieu n'a pas Ditt permis. hus kommer inte bli förstörd om Gud inte tillåter det. Le diable n'a pas droit sur ton mariage. Djävulen har inte makt i din äktenskap. Le diable n'a pas droit sur tes enfants. Han har inte makt för dina barn. Le diable n'a pas droit de toucher tes affaires. Djävulen har inte rätt att Si tu marches avec ce Dieu, om du vandrar med den här Gud. si tu marches avec la parole de Om Dieu, du vandrar med hans ord. si tu ne t'arrêtes pas à côté de Om mon du cœur, inte stannar och vandrar med fel folk. si tu arrives à faire le choix entre le Om du bien et le kan mal, skilja den rätta och fel. si tu mets la parole de Dieu en pratique, Om du praktiserar Guds ord. le diable n'aura pas autorité sur ta vie. Djävulen kommer inte ha auktoritet för ditt liv. Voilà pourquoi je vous appelle des honorables. Varför jag kallar er för honorabel? Les gens qui ont la protection de Dieu. Folk som har protektion från Gud. Écoutez maintenant ce que la Bible Och dit. lyssna ni vad Gud säger. La Bible dit ceci. Guds ord säger så. Cette personne Den här personen qui ne marche pas accompagnée de mon cœur, som inte vandrar med fel person. il est comme un arbre planté près des courants d'eau. Det är som en träd som är planterad nära vatten. L'arbre planté au courant d'eau. Den är träd som är planterad nära vatten. Regardez les arbres qui sont plantés à côté des rivières. Titta bara de här träden som är planterade nära vattnet. Même pendant l'hiver, ils ne sèchent pas. Även om det är sommaren eller vinter, de torkas inte Même bort. pendant l'été, les arbres ne sèchent Även om pas. det är varmt, de torkas inte bort. Parce que les racines sont très bien nourries. För att deras brunnen ligger där i marken nära vatten. Il y a l'eau qui coule dans Och cet arbre. vatten rinner varje dag. Et Jésus est l'arbre de vie. Och Jesus är vattens träd. Je vous ai prêché que nous sommes des branches.